ngasih deh. Ya ampun Pak, jadi bocor banget. Ya, kan mikir. Ja, ja, för vad ni? Jag kan inte gå och kika där i natt. Jag ser något säkert. Jag kan där sitta sett. Då tänk dra ett och runt och skina fans. Men det är gott sitta. Det är inget alkohol. Och tja, just ligga en liten dräger. Det är nog så varm och så. Ja, ja. Åh, men shit. Har du dit tag upp på en eller vad? Ja. Vi hoppar runt och ser här igen. Vi står ju för uns vart och vi hoppar till ett plats. Ready eller nej? Där är vi på kameran. Ja, det går bra. Det får ni ja. Du är så länge kär så på så. Det är netta kär. Ja, jeg trekker meg noe mer. Polly! Det er noe du skulle ikke kunne få avstått på. Å ja! Anders. Så nås han her! Tyst! Vær så liksom fettig i første. Jeg så ikke de sier, da kan jeg 50 år vårt. Det var en kassen, det var nok ikke sin litt veldig, da. Det er jo også det, er det ikke først. Hvor er det? Jeg ser ikke det sa så mange. Ja, det ser jeg godt. Dat snap ik niet, daar hebben we toch twee van die karikers. Ja. Ik ben niet arm. Gelukken, hè. Dale la verga muta. Ja, dan kan ik ze ook eens doen. Maar Isa zou en jij zegt dat Dimitri nergens in het indoor. Nee, Dimitri is wees. En dat is nu ook de zwakste nog. Dat is nog het zwakste.
maar alleen.